Serietan Troja tog kommandot direkt i toppmötet med Björklöven. 1-0 i första perioden, Stefan Mattsson. Björklöven utjämnade genom speciella målskytten Johan Boman, men sen blev det bara Troja. 2-1, Stefan Mattsson igen. Och bara en stund senare, 3-1. Snygg soloprestation av Jan Hammar. Och 4-1 också det i den första perioden, Roger Jönsson. Troja vann till slut med 5-3 efter tre mål av Stefan Mattsson.